Välkommen till Sergey Tech Days Networking. Av tekniker för tekniker. Årets tema är nätverk och det perfekta nätverket. Det är ett ypperligt tillfälle att dra möjlighet att ta del av den senaste tekniken, träffa kollegor och bygga kontakter inom branschen. Våra talare kommer vara bland de främsta i landet inom nätverk och de ledande leverantörerna kommer att finnas på plats. Vi kommer att ha interaktiva workshops, diskutera problematik och lösningar. Hur vi designar det perfekta nätet. Vi kommer att vara på vår gård 1-2 oktober ute i Saltsjöbaden i Stockholm. Och jag är otroligt glad över att vår keynote speaker kommer att vara inte mindre än Geir Högberg, manager EMEA på Facebook, som har extrema krav gällande prestanda och tillgänglighet. Antalet platser är begränsade, så att det är först till kvarn som gäller. Jag hoppas att jag får träffa dig på vår gård, Saltsjöbaden, 1-2 oktober. Välkommen!